vid frukostbordet. Han läste i morgonbladet att det senaste lustmordet bjöd på en mängd pikanta detaljer. Mördaren hade använt vissa attiraljer, det som nämndes i bladet. Och det var ju bra det. Men personliga Perssons fru och hans vidriga dotter, de suttit i sina särkare nu och sina papiljotter. Perssons upp på denna föga sympati, och i sin stilla sinne tänkte Persson tvi, fast han ingenting sa det. Och det var ju bra det. Personliga Persson far med bossen som alla andra. I överrock och hatt och handskar låter han sina tankar vandra. Och tankarna far precis som de vill, och ingen hade kunnat gissa sig till vilka tankar han hade. Och det var ju bra det. Personliga Persson, han far hemåt per tunnelbana. En 37 brännvin har han med sig av gammal vana. Sen spär han sin fru med dunder med brakan. Han sonar som ett svin, han vaknar som ett drak. Men så roligt det var då. Och det var ju bra det. Men personliga Persson, han står i telefonkatalogen. Och om de rätta siffrorna slår jag, ja, då svarar han glad i hågen. Där visst finns så många Persson, men personliga Persson finns här bara en. Och det råkar vara jag det. Och det var ju bra det.